Hej välkommen till Skogs med Petter. Nej, Petter. Jag finns mitt ute i naturen. Vänta där. Vänta, förra veckan. Helvete för mitt land. Hej och välkommen till Skogs med Petter. Med mig Petter. Jag befinner mig mitt ute i vildmarken. Idag ska vi titta på Stockholm här. Men först, elefantbajs. Här har vi en stockholmare. Han pratar fjortiska. Jag har faktiskt pluggat igen och du kan några meningar. Typa liksom va. Wow. Ja. Nu ska vi locka hit en stockholmare. Fel lockbete. Vi får inte något annat. Det är fan inte Donke! Nu ska vi se vad Fyrsan gör på fritiden! Oppong! Barkbåtar! Flyt! Nej! Barkbåtar! Nej! Nu kommer frågestunden! Petters frågestund! Den första frågan är insatt av Daniel. Petter, varför är du så störd? Frågan är inte om jag är störd, frågan om du är störd. Petter, du är helt dum i huvudet. Nästa fråga är insänd av Per Olof. Vad kan man äta om man är gått vilse i naturen? Ja du, det är en bra fråga. De flesta naturgubbar ska sagt att kottar och bär var det bästa alternativet. Men jag säger den bajstänkta hebreiska sköldbaggen. Hade de här varit röda, då hade jag varit död nu. Men de här är orange alltså. Eller var det tvärtom? Hej och välkommen till Skogs med Petter! Med mig Petter! Idag är vi med... Vi smakade kika! Va fan? Nej men nu missar jag glömt bort det. Hej och välkommen till Skogs med Petter! Med mig Petter! Vi befinner oss mitt ute i natur! Hej, var vi där förra veckan? Helvete! Sådär. Helvete för lite lön. Johan. Hej, välkommen till Skogs med Petter. Nej, Petter. Nej, stäng av, du måste. Ja. Nej, men du nej, vet inte vad den här arabiska. Vet du vad? Nej. Idag ska vi titta på Idag ska vi titta på stockholmare. Här har vi stockholmare. Vad ska vi alltid? Jag fes! På. Så, första frågan. Petter, varför är du så störd? Frågan är inte om jag är störd. Frågan är varför du är störd. Bryt då.
Hej och välkomna. Första... Okej, okay, förlåt. Petter! Oj. Fråga, här kommer första frågan. Första frågan inställd av Olle. Nej. Första frågan är insänd av Daniel. Petter, varför är du så störd? Frågan är inte om jag är störd. Frågan är om du är störd. Petter, varför är du så dum i... Vad kan man äta om man går till? Han börjar galva. Ja, Per Olof. Ja, det. Vissa forskare skulle ha sagt att man kan äta bär och kvistar. Det är jävla dålig, Johan. Nästa fråga är insänd av Per Olof. Vad kan man äta om man gått vilse i skuggnaturen? Oj, vad bra! Okej, jag är bra nu. Okej.